Hörru du, har du gjort rent huvudet någon gång? Rent huvudet? Jag har tvättat det på i veckan. Ja, men videohuvudet menar jag förstås. Videohuvudet? Ja, det där som bandet snurrar runt. Jaha, det är väl nog tveksamt det. Mm. Vad står det i instruktionsboken då? Det står så här, tyckte jag såg det någonstans. Efter 20-30 timmars användning, va? Mm-hmm. Där. Ja, just det, videospelaren. Hur ska du ha det nu? Är det huvud eller är det videospelaren vi ska göra det? Stopp, huvud. I huvud använder man shampoo. Det gör jag ja, alltid, ja. Det låter logiskt. Ja, och då har vi ett jäkla bra shampoo här. Det är nästan så det blir som en commercial det här. Det är dubbelverkande. Ja. Men då måste du ut i badrummet. Nej, men vänta ett tag. Hur ska du få ut vattnet då? Vatten? Det är väl inget problem. Det är så mycket hål som det är i den här. Här kan vi stoppa in pingar. Det rinner ut lika lätt som det rinner in. Så det är nog inget problem. Det är inte... Men det står något om sprit också. Hur går det ihop med badrummet? Ja... Nej, det kanske inte går så bra inte, men sprit, det är ju nog bra det. Både för huvudet och annat. Har du något hemma? Ja, ska se det. Ja, det var lite av varje det här. Jaha. Gammaldansk och så har jag Gordons och så har jag något gammalt kor och svin från 92. Du får väl ta det som har mest sprit i sig. Ah, ja, vi får väl se här. Här kan det vara något här. Ah, det är nog... Det var jävla vattnigt. Det var vattnigt det här. Det är du. Det ska vara bättre grejer, förstår du. Jo, den här är ju 47,3 och den här har 38. Vi tar den här. Vi tar den som har mest sprit. Vänta, ska vi se. Det står dry på flaskan. Står det någonting? Det står dry på flaskan. Vad sjutton menar som är nere? Torrt. Ska inte det vara vått? Mm. Står det någonting? Fålull kanske. Nej, vi kör med fålull. Fålull, ja. Men stopp. Vi måste ha handskar på oss först. Ja, ja. Annars kan man ju repa huvudet. Det här är ju viktiga grejer det här. Så där, jag vill vara snart klar för operation. Det är bara skalpellen som saknas. Så här, ja. Vi tar svint. Men då gäller det att få tag på huvudet. Det var ju lätt. Det var ju inte alls. Gud, skulle det vara mycket prylar i den här. Men där är några som något som är utanför. Ja, där har vi någonting. Där är det. Ja, det kan nog vara den här. Ta och gno den ordentligt. För det står ju här att den är effektiv utan att repa. Ja, men då så. Det är bara att elda på. Måste ha lite vatten också på den. Står det där. Nu blir det. Så torkar vi den så här. Ska du se. Det är perfekt. Den är så ny den här.